Är Avril Lavignes nya musikvideo Hello Kitty rasistisk? Hör mer om detta klockan 11. Hejsan allihopa, det är jag som är Caspian Gustafsson. Och jag som har hand om den här YouTube-kanalen The Caspian G som du tittar på just nu. Idag är jag här för att diskutera ett ämne som blivit omdebatterat de senaste dagarna i media. Och may or may not be related to a certain pop artist, aka Avril Lavigne. För 4 dagar sedan, den 23 april 2014, laddade Avril Lavigne upp sin nya musikvideo Hello Kitty på YouTube, som genast fick väldigt mycket negativ kritik. Kritikerna sa att den här musikvideon var rasistisk för att den spelar på många japanska stereotyper. Till all denna kritik så måste jag nog faktiskt säga, var kommer det här ens ifrån? Om du har sett musikvideon, om du har sett några av Avril Lavignes andra musikvideor, så hoppas jag att du håller med mig att det här inte är rasistiskt. Allt den gör är att den spelar på Avril Lavignes, I don't know, stil om att göra en rolig musikvideo slash göra musikvideo som är lite messed up, men jag förstår inte hur det kan vara rasistisk. Visst, hon kanske har några japanska bakgrundsdansare som inte ser så jätteglad ut, men jag förstår inte hur det är kopplat till rasismen eller hur det kan ens vara elakt mot japaner. Det är bara en del av musikvideon. Det är i alla fall vad jag anser om musikvideon, men det är såklart inte alla som håller med mig. Här har vi 7 stycken YouTube-kommentarer som presenterar 7 stycken olika åsikter om Avril Lavignes nya musikvideo Hello Kitty. I samband med mina åsikter om kommentarerna. Powerful Tim säger: "She still has the body of 18-year-old. Every guy's dream." Till vilket jag säger: "Ja, det är jävligt fantastiskt. Girl, you seen that booty? I've tapped that any fucking day of the week." Keegan Place säger: "I came cause of the stray. How the hell do I like this? I need help." Även om den här personens stavning och ordval är lite ifrågasättbar, så antar jag att det han försöker förmedla med kommentaren är att han känns lite kluven till varför han faktiskt gillar den här musikvideon. Batcakes säger: "This does not feel like Avril Lavigne. I remember her very first album. How far she has strayed from her true self. Her music has become less and less appealing, and I desperately wish that weren't so." Okej, det här är en sån person som tror att de vet mycket mer än vad de egentligen vet. Avril Lavignes senaste album, som även heter Avril Lavigne, kom ut i november 2013. Om den här personen faktiskt hade lyssnat på något av de andra 12 låtarna som finns på Avril Lavignes senaste album, så hade hon kanske insett att det inte varje låt är som Hello Kitty. Ändå så uttrycker sig den här personen som om Avril Lavigne hade liksom bytt genre helt och förändrats totalt, vilket inte är sant. Showsetsu säger: "I came to this video looking for racism. I was disappointed. Just another weird music video." Den här kommentaren kan jag ändå hålla med till viss grad. Showsetsu ser precis som jag ingen rasism i den här videon, men tycker att videon är väldigt konstig, till vilket jag definitivt kan hålla med om. Det är en ganska udda musikvideo, även om det kanske inte är typ Katy Perry style som går helt apeshit i sina musikvideos. Random namn i vad jag antar är japanska bokstäver säger: "Who the fuck call her racist? Who the fuck dislike this video? Go to the fucking hell, retarded." Det här är tyvärr ett exempel på fanboy slash girling gone wrong. Jag kan bara anta att den här personens användarnamn är skrivet i japanska, och att eftersom Avril Lavigne har en väldigt stor fanbase i Japan, så är personen väldigt arg för den negativa kritiken som Hello Kitty har fått. Line Rodriguez säger: "Avril, why do you have to go and make things so complicated? See the way you're acting like you're somebody else gets me frustrated." Haha, generic YouTube comment who uses Avril Lavigne lyrics in Avril Lavigne video. Oh, so fucking funny. Oh, you're so original, dude, aren't you? I haven't seen that comment anywhere else, lol. John Ray Sarion säger: "To all haters of my idol Avril Lavigne, tell me your talent and prettiness. If you can beat my idol, stop hiding your face on keyboard and screen. That's not make you powerful and famous." Vad ska det här ens betyda? Ännu ett exempel av fanboying gone wrong, uppenbarligen. För det första så behöver du inte göra första bokstaven i varje ord stor bokstav. Och för det andra, vad ska det här ens betyda? Varför skriver du en sån här kommentar? Jag förstår inte vad du vill säga med den här kommentaren. Det är... jag tror han försöker dra någon slags parallell mot att Avril Lavignes haters och Avril Lavigne, att de aldrig kommer vara lika snygga som henne eller ha hennes prettiness and talent. I don't even know. Ja, så det är vad jag tycker i alla fall om den här situationen. Jag tycker i alla fall att Avril Lavigne är väldigt bra, och jag tänker stå fast vid det även fast hennes senaste musikvideo har fått lite kritik. Och som jag brukar säga när det gäller artister som jag gillar: all publicity is good publicity. Bara faktumet att musikvideon har blivit omdebatterad i media betyder ju att det får mycket mer uppmärksamhet av mainstream media, vilket gör att Avril Lavigne får mer publicity, vilket betyder att det antagligen kommer gå bättre för henne, och att antagligen hennes nästa musikvideo kommer få lite mer popularitet och så vidare, och hennes fans kommer växa, och det är bra. Jag gillar det, all for publicity, även om det kanske inte är, som sagt, det är inte så att alla gillar den här musikvideon direkt.
Men all publicity, good publicity. Tack för att ni tittade när jag rantade om helt random saker som egentligen ingen bryr sig om. Men jag tycker det är faktiskt roligt att prata om sådana här saker som jag faktiskt lite engagerad i, om ni inte har märkt det. Om ni vill kan ni kolla in min collaborative kanal med Ludvig som heter Fan vad just det. Det är en ganska rolig kanal faktiskt. Vi ska lägga upp mer videos där snart. Det är roligt. Go check it out.